Klockan 2 en eftermiddag samlas hela delegationen utanför Sveriges port för att åka till torget där invigningsparaden har sin start. Det är sol och vi har fina klänningar. Vi är avslappnade och glada och börjar gå genom Pyongyang tillsammans med 23 000 gäster från hela världen i ett tåg om 6 i bredd. Vi går genom hav av människor i mönster. Vid sidan av paraden står befolkningen i Pyongyang ordnade på samma sätt som varorna i ett skyltfönster. I färgsjok och mönster gör de rörelser till musik med olika teman. Varje arrangemang är kanske 100 meter långt. De rör sig som sjögräs i fullkomlig synk. Den första halvtimmen känns det gästvänligt och hyllande. Sen börjar obehaget komma. Vi ser att deras blickar är tomma. De tittar inte på oss. Vi ler och ser tacksamma ut och de ler, men vi märker till slut att de inte ler mot oss. För när nykänslan mattats av och allt bara fortsätter slutar vi le, men de fortsätter stelt. På hyreshusen omkring finns balkonger och fönster som är tomma. Inga privatpersoner tittar ut, inga som vinkar. Vi går kilometer efter kilometer och efter en timme i solen blir människornas leenden sneda, blickarna skelar och vissa ser ut som om de håller på att svimma. Den sista timmen i marschen som en mardröm. Fler och fler av människorna i mönster faller ihop av utmattning medan den bredvid fortsätter vifta med sin färg i synk. De hjälper inte varandra, de bara fortsätter tills de själva svimmar. Människorna i mönster är inte symmetriska längre utan vinglar och lider. Det är stora hål i färgsjoken där människor har fallit ihop. Mitt i detta går vi. Vi är delaktiga och har valt att åka hit för att bekräfta den här dårens förtryck. Jag spyr, vi gråter. Men vi fortsätter att gå. Centerpartist-tjejen som går bredvid mig har inte ångest. Hon har fått rätt. Hon är arg och glad, men jag spyr av den här sanningen.